Poltava 1709, Moskva 2009. Ännu en gång har svenska trupper fått se sig besegrade på rysk mark. Snopna återvände vi hem till Sverige, där norska barn kastade tomater på den svenska delegationen. Men vi vägrar känna oss besegrade. Vänner, det är dags att resa sig ur askan. Vi har finkammat landet efter de programledare, de hjältar som ska leda oss i 6 kraftmätningar. De blev 3. De är starka. De är modiga. De är vackra. Jag säger till Europa, 2010, ni blev varnade.